Ja, om man kommer till skott var leden ska gå ut med muren på södra eller norra sidan. Då ska den, sa man tidigare i alla fall, för något år sedan eller två, tiden går så snabbt, ska den fortsätta på den här gamla forvägen ner mot Kungsgården och vidare mot Ås som ligger där borta. Och det ska ju då färdigställas 2019. Det är 3 månader dit tills det är slut på det året. Sen från Ås ska det upp till Torngård under 2019. Och från Torngård ska det till Skärlöv under 2019. Det är 3 månader. Det är 90 dagar. Nej, det har gått 2 redan. Det är 88 dagar. Och om det alternativet fortfarande är aktuellt, då kommer man alltså att komma upp här ut med muren och fortsätta den gamla forvägen. Ner mot söder. Och nu blir alltså Alvarsson 2 första media i världen att provcykla den föreslagna sträckningen av leden från muren ner till Kungsgården och vidare ner mot Näsby och upp ut med östra sidan. Vi närmar oss alltså i ganska betryggande hastighet Kungsgården. Gustav Vasas gamla koja. Han var ju här nere och härjade med hårda nävar som alltid. Och ja, han fick ju till det rätt så hyfsat. Det är ju en ganska vacker gård än idag. Med en jäkla massa kor och får. Men vackrare är väl kanske omgivningarna här. Ni ser här nu ner mot Kalmarsund. Jag måste titta lite framåt också så jag ser var forvägen går. Ja, det kan nog bli en fin sträckning när det blir av. År 2000. 342 kanske om hösten. Här fortsätter den ner. Jag chansar att däcken håller. Jag är så van vid punka så att det är liksom vardagsmat. Ja. Den går tydligen bara ner till den här grinden. Men det är ju vackert så. Så här ser det alltså ut. Där nere ligger Kungsgården. Och här är ju underbara marker att vandra på. Och får man sedan cykla här på en bra cykelled så är det ju mumma. Och här ser vi Kalmarsund. Och jag ser gåsflockar, men de ser inte ni för det är en vidvinkelkamera det här. De är långt bort de här flockarna. Och där borta anar ni kanske Grönhögen. Nu blåser det friskt. Ja, då har vi provcyklat den eventuella sträckningen av cykelleden från muren ner mot Kungsgården.